Idag så blir det ännu en Glossybox unboxing. Gud, Glossybox unboxing. Nu är det som ska. Först så ska vi recensera förra veckans produkter. Jag ska så. Och jag hoppas faktiskt att det är mer så här produkter som är bra till skolan. Eller så här, inte som typ så här, jag hoppas på en pennvässa eller utan så här smink som kanske är lätt att ta med sig eller liksom som bara kommer vara asbra för mig när jag börjar skolan. För jag gör det nu på måndag. Jag vet inte när videon kommer ut. Men från och med nu också tänker jag så här. Alltså, förlåt. Jag måste vända bort viewfindern. Så, nu kan jag titta in i kameran. Men jag tänker så här att Glossybox unboxingsvideos ska nu mera vara extra videos. Alltså kommer det komma... Jag ska försöka få upp vloggar på söndagar. Och sen andra videos på tisdag och torsdag. Och så blir Glossybox bara en extra video så att inte det tar upp en utav dem. För att de är inte så populära. Men jag vill inte sluta med dem för jag älskar att göra dem. Så ja. Men nu ska vi börja recensera produkterna. Första är Dr. Papal om man säger Outrageous Organic Balm. Vilket är då som precis som den här gula som jag har haft förut. Det är ett overall balm. Fast att det här är orange. Så att det är väldigt pigmenterat. Och jag har faktiskt på mig det på läpparna nu. Jag vet inte om det syns så mycket för jag tog det i morse. Men det är väldigt så här pigmenterat. Det är väldigt, alltså läpparna blir supermjuka. Jag rekommenderar främst att man tar det på läpparna just för att det är så mycket pigment. Men det blir jättefint då. Alltså jag verkligen älskar det. Jag brukar ta det som min morgon- och kvällsrutin att jag tar den. Och jag vet att jag har sagt hur många gånger som att jag ska göra morgon- och kvällsrutin. Men jag ska fixa det i september. Kommer det komma morgon- och kvällsrutin. Om jag inte gör det då kommer jag avsky mig själv. Nej men alltså på riktigt, jag ska försöka. Då ska det bli. Sen är det Dr. Botanicus Pomeranian Superfood Radiant Sleeping Mask. Den här. Och det stod att man skulle ha den typ så här 2-3 kvällar. Men jag brukar ta den varje kväll för att jag har ganska torr hy. Efter att jag har tvättat det. Och den här är väldigt fet så att den är väldigt skön att ta på. Och jag verkligen älskar den här. Alltså den är väldigt fet, väldigt skön. Och så där. Jag har en annan också som är en nattmask från My Clarins. Och den är väldigt så här lös. Men den här är väldigt tjock och krämig. Och det gillar jag mycket bättre. Så att den här kan jag verkligen rekommendera. Jag vill också säga att det här är inget sponsrat samarbete med Glossybox. Utan jag köper den här själv. Sen är det Pop-Up Beauty Peel-Off Glitter Gel Mask. Och det här är helt enkelt en glitter... Alltså ni ser ju hur mycket jag använder. Alltså det är så här, det är en glittergelmask som man drar av. Och att dra av den gör fruktansvärt ont. Men sen när man tar på sig feta salvor och sånt så är det så värt det. Så att ja. Sen är det också Rituals Cosmetics handkräm. Och alltså... Som vanligt med Rituals. Alltså Rituals är ett av de bästa märkena. Jag har en tvål därifrån också. Och alltså allting luktar så fräscht. Det är så bra kvalitet. Alltså jag rekommenderar alla att köpa produkter från Rituals. För att de är superbra. Alltså det är top notch. Sen var det också en så här pormaskplåster. Som man då tar på näsan. Så drar man bort så ska svarta porer försvinna. Men det funkar inte. Den funkar inte alls där. Biore Deep Cleansing Pore Strips funkar inte överhuvudtaget. Jag har inte så mycket pormaskar faktiskt. Men jag hade ganska mycket då. Och ingenting försvann. För mig brukar det typ så här vara jättemycket ett tag som försvinner och typ av sig självt. Alltså det är så här, funkar inte alls. Sen var det också den här lilla shotten, energishotten. Och alltså jag fick inte så mycket energi av den, men den var god. Det var Carly's Natural Company Boost by Carly's. Och jag har sett sådana här på typ så här Ica och sådär, så att recommend. Men nu ska vi öppna den nya boxen, så nu är det svart igen. De här har ju brukat vara rosa nu ett bra tag, men nu är de svart igen. Och nu har jag en öppning sådär. Så. Oh. Jag är taggad på den här boxen. Kolla på det här. Alltså, så fint. Alltså den här...
Nu ska vi se här. Det här ser ju lovande ut. Så att vi ska se vad det är för något. Bang Beauty. Vilken är det? Där. Bang Beauty Warm Neutral Palette. Inspireras av the golden hour och skapar en intensiv ögonmakeup med de varma tonerna i denna ögonskuggspalett. De 9 nyanserna med 4 skimrande och 5 matta nyanser sträcker sig från kolsvart till jordnära sandtoner och korall. Originalprodukt 325 kronor styck. Gud, jag hoppas att det är några riktigt fina skuggor. För att jag vet inte, alltså jag har väldigt mycket skuggor men typ ingenting. Jag gillar typ ingenting när jag ska typ så här sminka mig nu när det blir skola och sådär. Så jag hoppas att de här har fina skuggor. Jag tror det var inga guldiga skuggor som det stod. Så här ser den ut. Ser ni ser? Ja, det är. De var inte så här jättefina. Tycker jag. Men alltså de är ganska pigmenterade. Så att alltså jag kan ju göra en riktig look med det här. Det tror jag ju. Så att de här är nog. Ja, jag får inspiration av den. Så den är nog inte så dålig som jag kanske dömde den för. Så döm inte en skugga direkt när ni ser den. Sen har vi Luxi. Här. Oh my god. Det är en borste. Och jag har velat köpt en sån här borste så länge. En så här fluffig. För mina fluffborstar, de är fluffiga på ett annat sätt. Men den här jag har haft en sån här fluffborste så länge. Jag är så lycklig nu. Det är Luxi 702 Tappert Blending Eyebrush. Applicera din ögonskugga som ett proffs med denna lyxiga veganska borste som är designad för att åstadkomma ett jämnt resultat. Använd små svepande rörelser för att skapa en perfekt ögonmakeup. Originalprodukt 298 kronor styck. Den här kommer vara så bra. För man kan så lätt blanda ut skuggor. Alltså typ så här. Om man ska lägga dem här uppe vid brynbenet. Eller så här i globinen ska man skugga ut det jättefint. Och jag har sett mycket på så här Kylie Jenner. Så här Kylie Cosmetics. Hennes tutorials använder hon jättemycket såna här borstar. Och det kommer. Jag känner mig så blessed nu. Jag är så lycklig. Alltså jag kan slänga ut det här genom fönstret. Jag är så lycklig nu. Nästa grej. Botanic Beauty. Ja, det är den här. Bli festredo. Botanic Beauty Guardian Angel Eye Mask. Bli festredo med den återfuktande ögonmask. Masken är indränkta i grönt te, rosextrakt och hyaluronsyra för att trolla bort buffighet och mörka ringar. Applicera under båda ögonen, låt verka i 15 minuter. Originalprodukt 45 kronor styck. Ja, det ska bli bra. Jag kommer nog använda de här på morgonen när jag första dagen i skolan. Så här lägger dem under ögonen och sådär och se. Sen har vi Cetaphil här. Inte lite här. Cetaphil Gentle Exfoliating Cleanser. Effektiv och skonsam daglig ansiktsrengöring. Min är snart slut. Det här är en så bra box. Jag känner mig så lycklig. Med en mild exfolierande effekt. Den löser upp smuts och makeup samtidigt som huden förnyas genom att avlägsna döda hudceller och orenheter. Undvik ögonområdet. Originalprodukt 134 kronor 178 milliliter. Och det här är 178 milliliter. Jag är så lycklig. Min som sagt ansiktsrengöring är snart slut. Jag har jättemånga produkter. Men jag har ingen så här som är vad heter det? Alltså som är riktigt bara rengöring, utan de flesta är så här scrubs, makeup, borttagning, allt sånt där. Men det här kommer vara jättebra. Jag kommer kunna använda den här framförallt på morgonen. För då brukar jag använda bara en scrub, en mjukgörande. Men då kan jag också använda den här. Så det är jättebra. Sen så sista. BC Bonacure PH 4,5 Color Freeze Treatment.
Denna vårdande inpackning återbygger håret på djupet och skyddar mot färgavmattning. Formel Amicell Protector Technology av pH,5 balanser ger håret en optimal pH-nivå som perfekt kapslar in och bevarar färgpigment. Originalprodukt 239 kronor 200 ml och det här är 30 ml. Den luktar jättegott. Kolla på den. Alltså, jag kollar bakåt här så jag ser i spegeln att ni i reflektionen så ser jag att ni ser. Och den är från Schwarzkopf. Och alltså det här var allting i Glossyboxen. Jag är supernöjd med den här boxen. Jag tycker det var superbra. Tydligen så är det står det The Happy Birthday Edition. Tydligen så är det någon sån här Glossybox födelsedag och sånt där. Men jag är supernöjd. Framförallt med den här borsten. Och jag tror faktiskt att det här kommer bli vad jag använder till första dagen i skolan. Faktiskt. För jag känner det att de här 3 skuggorna tror jag kan vara väldigt bra om man mixar ihop på något sätt. Alltså alla de här tycker jag är jättefina. Så jag tror att jag kan mixa ihop dem jättefint. Och det kommer nog passa jättebra med den outfiten jag tänkt ha. Det kommer, antingen har det redan kommit en bomprixhal eller så kommer det komma. Och jag bara ber till gudarna att det hinner komma innan jag börjar skolan. Ni minns ju förra året när det inte hann komma och så fick jag stå där och stressa på vad jag skulle ha på mig så jag kom för sent. Och nu så kommer jag köra själv till skolan också med min moped och det tar redan typ en timme. Och så där, jag sa ju det i... Jag vet inte när videon kommer ut. Jag kan ha sagt eller inte sagt det i en vlogg. Ja. Så om ni har hört vloggen... Ni har sett den eller inte när jag pratade om att vi skulle åka bil den vägen. Jag tror att ni kommer ha sett den. För jag tror att den här kommer upp... Jag tror den här kommer upp på lördagen. Då har ni inte sett den. Då blir det morgondagens vlogg. Ja, skitsamma. Jag kommer köra i alla fall. Och den vägen tar typ en timme att köra. Så att jag kommer ha ganska begränsat med tid. Ändå ska jag försöka hinna duscha och allting. Så att... Vi får se hur jag hinner med allting. Jag har begränsat med tid men... Och ska jag en Get Ready With Me då också så att det kommer. Det är en del som har sagt det bara kommer snälla gör det till 9 och jag bara såhär I got you. Det kommer. Det är tradition. Och nu kommer jag också kunna göra så här inte bara typ så här till olika framträdanden utan jag kommer också kunna göra till så här 9:ornas middag och sådär. Och ja, det kommer det kommer troligtvis bli väldigt mycket spännande. Men det var allt för den här videon. Alltså om någon av er är läkare. Jag har superont i min svank. Vad kan det bero på? Det är liksom när jag reser mig upp ibland när jag går så har jag jätteont i svanken. Snälla kommentera om ni vet eller länka någon hemsida. Glöm inte, var själv, var unik, var en diva. Stämma divor.